kändes det att starta och åka med rymdfärjan? Ja, säger vi börjar med starten då. Den är spännande och den skakar och enormt. Alltså man tänker sig en riktigt häftig åkattraktion på Gröna Lund eller Lisebergen och sånt där. Fast ännu häftigare och värre. Ordentligt så skakar det och det är både fysiskt och psykiskt. Det kan vara lite läskigt. Men mest var jag bara glad, nu var vi på väg upp i rymden. Och med rymdfärjan så är det så att det är första två minuterna som skakar ordentligt. För har man någon sån här boostrar, så extra raket som sitter på sidorna. Men sen när de faller bort, då blir det lite lugnare. Men då blir det mer och mer acceleration, som jag säger. Och då trycks man ner mer och mer i sätet. Och sista minuten, då väger man tre gånger mer än vanligt. Då trycks man verkligen ner i sätet. Man har 3G heter det. Men sen bara på ett ögonblick så stannar motorerna. Det känns som att man slängs framåt. Men då är man i tyngdlöshet, man spänner loss och så glider man ut. Och sen känner man ingenting när man åker upp i rymden. Då bara svävar man runt där. Så länge nu varade, i mitt fall så var det nästan 2 veckor, 2 gånger.